Ok. Ok, mamma, è come fare favorite lotter, di cazzo si è, non le dico. Dear mamma, just gonna make it, send them as well, tutto, se vedete, di mangiare, di fisare. Ok. Allora, mi si è assistato in Sverige. Vero? Mi si è assistato in Sverige. Allora, dove c'è la vita? Io avevo avanti in Stoccolm, Göteborg, Örebro. È un fucking booty Stoccolm, sì. C'è lo Stoccolm? Ah, la pagliata. Stoccolm. E mi sto da su, dimmi in hometown. Stock time, baby. James, speak in that club again. We're going to back to our answers. I need that to fit. Just got film on it. Yeah, film on us. Yes, yeah. But that's... Oh, then I'll remind our racist. That you move no good. After the... He can't in a nut club. Et, you're about 6 to 4. You can't in a nut club. We are America, they finish the racism now. Yeah, come to me, bro. You. Ne ha salutat de... Ne ha vapun un ball. Mi scurano, li vanno che non mi vipo in ecco, cercano di me un copo di neghi. Come ti mi fa caduto? Fa caduto. Ben dietro. Già, vipo, vipo. James, Cina e le time out, guarda. Cina, ma fai il chicken, fritte il chicken a mera. Cina e le time out, sono sama sul dito, chicken. Nah, shit, man. Che filma? Me. Oh, è filma, han. Oh, ma di mi fa. Oh, jag vet, det är det. Är det på 30? Nej, det är på 30, pausa, se till alltså. Vi tar om, vi gör nya. Time out alltså, det är samma, skick mig. James, om du är nere, press 1 och gå. Press 1? Om du är nere, 1 och gå. När jag är nere så skriver jag med texter som jag sätter på bloggen. I just write out my feelings and shit. Ja, där fick du det som har rätt, Adrian. Nej, Adrian, Colombia, vad tänker du på då? Shakira, take it for ladies. La latina fatis. Fina fatis. Ya shen no. Ahora fa latina su dance. Bro, really. Le pusti, ya vendono le drugs su vuole merfa. James, can you let us in the English inside the slummy logo? Logo? Asu. So you visually get the scriba? Lari, para sinora u. Slum. I'll get back on that also. Let's keep it a thing late. Harder than today! Harder than James, but you haven't seen what? I don't know. Hur många det kommer du får se? Kanske tre? James, du har en dotter eller son? Båda. Ja, båda, då ser jag. Han är lagen på. Ja, det har en hel syskon, Nick Aaron. Jag har bara en hel... Vad är det? 30. Jag har bara en del syster som är hel. Sen jag har fem halvsyskon. Så det är den. Fem halvsyskon, jag har ganska många halvsyskon. James, vad vet... Tycker du om Bromma gymnasiet? Bromma gymnasiet? Jag vet ingenting om den skolan. Vad tycker du om det? I know nothing about it. I know nothing about the school, so I can't say anything. Okej, what's that about him? We there in main school over here, man. Vad tycker du om Brad Shea från Östermalm? Yeah. Tycker du om Brad Shea från Östermalm, you show him tabby? Du! I'm not, what's that? Du undrar ni om det är olika ni skolan. I allmänhet. Jag dömer ingen. Jag säger jag dömer ingen. Jag dömer ingen, bara för man kommer från någon ställe. Jag säger inte. Du är en köp samtidigt. You know how it is. Vad är det? Snart. Det är tid som vi kör. Är pappa nu?